Hej vänner, välkomna tillbaka. Idag vill jag svara på en fråga från kommentarsfältet. Och det är Karin Westerberg som skriver så här. Nu ska vi se, så här skriver Karin. Har nu varit sjukskriven i några år och vården är tyvärr inte till så mycket hjälp. Alternativmedicin är inte en möjlighet och ekonomin är en katastrof. Funderar starkt på att gå tillbaka till mitt gamla jobb då jag ibland inte har pengar till mat. Har dragit ner på allt men pengarna räcker ändå inte. Känns samtidigt som ett misslyckande att gå tillbaka. Att jag inte har kunnat bearbeta och läka mina sår så pass mycket att nya möjligheter dyker upp. Men rädslan av att inte ha råd att ha kvar min älskade hund är för stark och den gör att jag söker mig till det gamla. Har jag misslyckats? Så mycket känslor där i den frågan. Och först av allt, och det skrev jag också till Karin direkt, att nej, hon har absolut inte misslyckats. Och som vanligt så blir jag vägledd att svara på vissa frågor i video, därför att det är relevant för så väldigt många fler än de som faktiskt skriver någonting om det här i kommentarsfältet. Och speciellt den här typen av situation där det handlar om, som Karin då beskriver, att pengarna inte räcker, att liksom situationen som den ser ut inte håller, att man känner att man kanske inte kan ta det ansvar man borde ta för sig själv eller sin hund eller sin familj eller vad man nu har. Och att man borde ha kunnat läka sig själv och att det skulle vara ett misslyckande. Alltså där ligger väldigt mycket skuld och skam och negativa känslor kring den typen av upplevelse. Och det är väldigt, väldigt vanligt. Mycket vanligare än vad som i allmänhet kommer fram, därför att i de flesta fall så är det här inte någonting som man vill prata om och man kanske inte ens vill erkänna det för sig själv, utan man håller den inre dialogen på en nivå där man ska slippa möta den känslomässiga sanningen av hur man faktiskt upplever situationen. Så jag är väldigt glad att Karin ställde den frågan och jag ska svara på den efter bästa förmåga, precis som vanligt det också. Jag ska se här, för det här var ett nyckelord som jag tänkte jag skulle börja på. Ja, Karin skriver, känns samtidigt som ett misslyckande att gå tillbaka, att jag inte har kunnat bearbeta och läka mina sår så pass mycket att nya möjligheter dyker upp. Och för där har vi lite grann den springande punkten. Möjligheter som dyker upp. Vi människor har våra idéer och våra invanda tankemönster och våra föreställningar om hur saker och ting ska visa sig för oss. Hur saker och ting ska presenteras för oss i livet och i allmänhet. Hur våra liv ska utvecklas, i vilken ordning saker ska ske. Hur det ska se ut när det sker, hur det man väntar på ska visa sig, i vilken form, på vilket sätt, från vem, från vilket håll. Alltså vi har så mycket föreställningar och ganska rigida förväntningar på hur livet ska utvecklas. Även när vi tror att vi inte har det. Även när vi liksom lever i tron att jag är så öppen. Och jag tar emot allting liksom, och hur som helst och sådär. Så om man verkligen granskar sina föreställningar. Så har vi liksom till mans så har vi vissa vägar vi förväntar oss. Men det måste komma från det här hållet. Och det måste hänga ihop med detta. Och det måste bli så här och det måste bli så här. Och så är vi helt enkelt. Det är så vi fungerar som människor. Det är så vårt ego fungerar. Det är så vår kontrollmekanism. Vi vill
Och det är inte bara så någonting som är negativt, utan det är också, det är ett sätt för oss att hålla modet uppe. Det är ett sätt att skapa vår framtid, även om inte vi är riktigt medvetna om att vi gör det på ett mycket mer begränsat sätt än vad vi skulle behöva göra. För i och med att vi börjar handlingsstyra skapandet och säga att det ska ske i den här ordningen och vid den här tidpunkten och på det här sättet, och jag vill inte att de ska vara inblandade, för de vill jag inte ha med att göra, och jag vill inte att det där ska vara inblandat, och jag vill inte ha det så, och det får inte vara så här, och det får inte vara så där, utan jag vill ha det så här, och då är det väldigt välkommet, och sen så vill jag helst att det skulle ske igår. Då har man handlingsstyrt så mycket så att man lämnar liksom inget skaparutrymme åt universum. Och vi har ännu inte, alltså vi har ännu inte så, det är också fel uttryck. Låt mig dröja ett ögonblick medan jag letar efter rätt ord. Vi har ännu inte så medveten skaparkapacitet att vi på egen hand med lätthet och snabbt och enkelt skapar vår framtid. Utan vi behöver inputen från universum. Vi behöver alltså mer energier som hjälper oss. Vilket de hela tiden gör. Vi har hela tiden den interaktionen, den backupen kan man säga. Liksom universums energier, det är typ kavalleriet. Nu kommer kavalleriet att hjälpa oss. Om vi bara själv är på rätt spår och visar vägen och liksom sänder ut den energin så att universum faktiskt kan matcha den, så kommer kavalleriet. Men om vi då hela tiden handlingsstyr på detaljnivå, medvetet eller omedvetet, hur det ska gå till, hur det ska se ut, i vilken ordning det ska ske, när det ska ske, varför det ska, eller varför kanske ett dåligt exempel, men varifrån det ska komma och så vidare. När vi är där nere och grottar i detaljerna, så stänger vi liksom, för varje detalj vi bestämmer, så stänger vi en dörr och ett fönster och en port och en stor hangarport och trädgårdsgrinden. Och liksom vi stänger och stänger och stänger och stänger. Så till slut så är det bara ett litet mushål i väggen som till fullo matchar det scenariot som vi har byggt upp, hur vi tycker att det måste gå till. Och vad vi förväntar oss och hur vi vill ha det och hur vi tror, hur vi kan föreställa oss med våra begränsade 3D-hjärnor att det skulle kunna hända. Då är vi liksom nere på mushålsstorlek. När vi egentligen så hade vi haft ett gigantiskt slott med alla fönsterna öppna, alla dörrarna öppna. Här heter den vindbrygga nerfält, överbyggda vattengravar, det var bara liksom fullt blås in. Men genom att vara ute och detaljstyra allting, eller genom att detaljstyra hur vi ska ha det, så har vi varit ute och stängt igen allting utom ett litet mushål i källarvåningen bakpå med buskar för. Där är det fortfarande öppet. Och då har liksom universum och de energierna har inte så mycket att jobba med. Att det är inte omöjligt fortfarande, men det blir väldigt lite handlingsutrymme för synkroniciteter, för attraktionslagen, för de kosmiska energierna, för våra guider, vårt högre jag, att få allt till alla människor och alla händelser i vår omgivning att falla i linje och matcha exakt så att de går in genom mushålet i bakre väggen bakom busken, eftersom det är det enda som fortfarande är öppet, för att allting annat har liksom fallit bort på grund av våra förväntningar. Så agerar vi människor, fungerar i de allra flesta fall. Och det gör det så mycket svårare för oss att faktiskt komma dit vi vill. Att utvecklas på det sätt vi vill och som vi kommer att utvecklas. Men vi gör att det blir, genom vårt agerande så gör vi att det tar längre tid. Och det blir omständigare och svårare och mer påfrestande och... Det känns hopplöst och missmodigt och alla de här känslorna. Därför att vi har själv stängt så många dörrar. Och det här med de nya möjligheterna som Karin är inne på. Då har Karin en föreställning och den är hon inte på något vis ensam om. Och jag kritiserar inte henne på något vis för att hon har den. Utan jag bara konstaterar att hon, liksom många andra, har föreställningen om att det måste ske på ett visst sätt.
Och Karins föreställning är då att hon måste läka sina sår tillräckligt mycket för att nya möjligheter överhuvudtaget ska kunna dyka upp. Då har hon sänt ut den förutsättningen. Och med andra ord så har hon hissat upp vindbryggan och stängt alla dörrarna och kanske lämnat några fönster på ovanvåningen i tornrummet kvar öppna. Därför där försvann massa grejer. Där försvann massa massa vägar för möjligheterna att komma fram, att nå henne. Oavsett hur många sår hon har läkt eller inte, så är nu stor del av öppningarna in för nya möjligheter in till henne är stängda. Därför att hon har bestämt att det går inte förrän jag läkt mina sår. Den typen av begränsningar är inte våra att göra. Vi är jättebra på att göra dem för vi har tränat oss i många, många livstider. Så vi är väldigt bra på att göra dem. Men det är ändå inte vårt jobb att göra. Så vi behöver börja träna av oss att göra dem. Träna oss att låta bli att göra dem. Träna oss att lämna över dem till universum. Och istället säga till exempel då att jag vill ha nya möjligheter till en inkomst som försörjer mig väl. Eller hur man nu vill formulera det. Det väljer man. Men till exempel, jag vill ha nya möjligheter till en inkomst som försörjer mig väl. Och jag vill ha det snarast möjligt. Och så man bryr sig inte alls om att bestämma någon tidpunkt eller vilken typ av försörjning. Alltså, man säger inte ens att det ska vara en anställning. Man säger bara en försörjningsmöjlighet. Och då lämnar man liksom fältet vidöppet för alla möjliga konstiga former av samarbeten eller inkomstkällor eller extrajobb eller företagsamhet. Eller man lämnar fältet helt vidöppet. Inkomstmöjlighet. Jag behöver bara hitta någon sorts källa för att få in pengar. Så att jag försörjer mig väl. Och sen så lämnar man detaljerna till universum. Och så håller man bara det här. Inkomstkälla, försörja mig väl. Inkomstkälla, försörja mig väl. Och så känner man hur, oh, jag behöver inte tänka på pengar. De finns där, de bara kommer, de kommer, de kommer. Det innebär dock inte att man överbrygger om man har blockeringar kring pengar. Men det innebär ändå att kan man ha ett så pass öppet sinne att man kan tänka sig att det finns möjligheter som jag inte vet om och jag bjuder in dem alla, så behöver eventuella pengablockeringar som det är supervanligt att ha. Vi är fostrade in i bristen generationer, så att det är jättevanligt att ha de blockeringarna. Men de behöver inte utgöra så stora hinder om man liksom med andra handen, om man har blockeringen här, så om man med andra handen öppnar grinden på full gavel, så kan man ändå, jag ska inte säga att de tar ut varandra, men de jobbar ju på, den ena försöker hindra, den andra bjuder in. Och det kan bli någon form av balans, man faktiskt kan få in saker även om man har den typen av blockeringar kvar. Så det är inte allt eller inget. Det är inte att jag måste bli av med alla mina blockeringar på alla områden för att minsta lilla möjlighet ska kunna komma till mig. Så är det inte, för då hade vi inte haft några liv överhuvudtaget. För vi har levt med blockeringar sedan hedenhös. Så att då, liksom, så är det inte. Det är inte allt eller inget. Utan det är att ju fler blockeringar man kan, energiblockeringar som man kan lösa upp och rensa bort, desto mer öppnar man då portarna för möjligheter. Men även om man har blockeringar kvar så kan du fortfarande öppna portar. Och då är det ju bättre ju färre man stänger. Alltså ju mer man kan hålla ett öppet sinne och bjuda in på alla fronter. Desto större chans är det att möjligheterna kan övertrumfa de blockeringar man fortfarande har kvar. Så det är alltid en fråga om mer eller mindre. Och aldrig om allt eller inget. Och i Karins fall då, min första tanke när jag läste det, vilket jag då tolkar så, alltså när det fungerar så, liksom när jag får någonting direkt när jag läser det, så är det oftast inte en tanke utan då är det vägledning.
Och när jag läste det här så tänkte jag direkt, ja men hennes gamla jobb är en möjlighet. Finns det en möjlighet att gå tillbaka till det gamla jobbet så är det ju i sig en möjlighet. Och då är vi där igen med hur våra hjärnor fungerar och hur vi är tränade att förhålla oss. Att, ja men jag vet vad mitt gamla jobb är och jag vet att där finns inga möjligheter och jag vet att det blir ingenting med det och de är så tråkiga där och då jag trivs inte där och där finns ingen utveckling och så vidare, så vidare, så vidare. Ja, så har det varit tidigare. Det är ingenting som säger att det kommer vara så framöver. Och sen behöver inte situationen vara optimal. Det behöver bara vara en situation där universum kan skicka in spelare. Skicka in händelser. Kanske oväntade. Det kanske kommer en ny leverantör som, ja den gamle fick sparken och sen så här är det nya. Alltså, jaha, och så är det en person som har kontakter eller som man börjar prata med som har liknande intressen och sen så öppnar det sig en möjlighet där. Man vet aldrig. Ju fler kontaktytor, ju fler möjligheter. Och det kanske inte är den första kontaktytan som kan presentera någonting som jag egentligen är intresserad av. Det kanske inte ens är den kontaktytans kontaktytor. Men i tredje led så finns det kanske massor med intressanta människor som håller på med intressanta saker som jag kommer att få tillgång till genom att jag knyter de kontakterna och börjar prata med människor och kliver utanför min bekvämlighetszon kanske. Ut i samhället, ut i någon sorts sammanhang där jag träffar människor, där jag kommunicerar med människor och sen så ger det ena det andra. Någon säger, ja men jag pratar med henne och säger, ja men jag skulle behöva någon som, och sen så, ja, så har man ett nytt jobb. Och det är också någonting som vi, utöver att vi ska sluta stänga dörrar så att bara mushålet i bakvägen bakom busken är öppet. Så ska vi också träna oss till att inte förkasta de möjligheter som vi tycker ser ut som att inte de är någonting att ha. Utan påminna oss om att detta är inte bara i första ledet utan detta är i flera led. Allting som kommer till mig, alla möten, alla händelser och upplevelser och situationer finns det potential i. Det betyder inte att alla kommer att ge någonting, liksom något spännande för framtiden. Men det finns potential i allting. Så länge vi utsätter oss för någonting. Och då menar jag inte utsätter i negativ bemärkelse utan bara det att vi lämnar hemmet och faktiskt upplever någonting. Ibland behöver man inte ens lämna hemmet. Man kan utsätta sig för saker på nätet där man skapar kontakter. Men att vi behöver skapa kontaktytor. Så länge vi gör det så skapar vi också ingångar för universum, för attraktionslagen, för synkroniciteter, för våra guider, för kosmiska energier, för andra människors livsplaner att samverka med vår egen livsplan. Ju mer vi isolerar oss, ju mer vi täpper till alla ingångar och utgångar, desto mer orörbara blir vi. Desto färre saker kommer att komma in till oss och desto färre blir möjligheterna. Så guiderna, de dansar jigg av lycka så fort vi kliver utanför våra bekvämlighetszoner och faktiskt gör någonting där vi skapar nya kontaktytor. För så, åh, titta nu, hon är ute här. Skicka in dem nu. För nu kan hon få träffa den och den och den. Och sen så kommer de och pratar med henne om detta och detta och detta. Så, oj, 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 det blir så bra. Det är den typen av möjligheter som de vill att vi, eller som de vill ge oss. Men det kräver att vi sätter oss i situationer där de har ingångar att ge oss de möjligheterna. Och det spelar ingen roll om jobbet är ett gammalt jobb eller ett nytt jobb eller ett jobb som man absolut inte vill ha egentligen. Men man behöver göra det för inkomstens skull eller att chefen är en idiot eller att kollegorna är idioter. Eller, och nu säger jag det med kärlek naturligtvis därför jag menar inte att några människor är idioter. Men vi vet alla att människor kan ibland bete sig som idioter. Även om inte de är det i själ och hjärta så händer det att människor beter sig på det sättet. Så det är ju det perspektivet. Eller att man att det inte passar liksom praktiskt eller logistiskt eller
vad det än vara månde. Den enda begränsningen, eller det enda styrmedlet som man verkligen ska ge värde och följa, det är sin egen vägledning. Och då kom då ihåg att vägledning är inte detsamma som rädsla, och det är inte detsamma som bekvämlighet, att det känns läskigt att gå utanför bekvämlighetszonen, eller det är obehagligt att möta det, eller det blir jobbigt för jag måste gå upp tidigare, eller det är inte vägledning. Det är ego och allt det där. Men det som man kan identifiera som sann intuition, magkänsla, vägledning, den ska man alltid följa. Och säger den att detta jobbet är ingenting för dig, då bör man lyssna på det. Och det kan handla om att de kanske har mögel i väggarna så att inte man ska vara för sin hälsas skull, eller att man blir ledd i helt fel riktning eller någonting annat. Vägledning ska man lyssna på, men utöver det så bör man inte begränsa sig i det som man anser vara möjligheter eller inte möjligheter, utan överlämna den bedömningen till någon som har bättre förstånd att göra den. Och det är i allmänhet de som inte är i inkarnerad form, för att i och med att vi är inkarnerade ner på så här låga frekvenser så tappar vi en hel del av vårt vanliga förstånd. Och de som då befinner sig i icke-inkarnerad form, de har mycket, mycket mer av förståndet intakt. Och försöker de vägleda oss i en viss riktning eller andra intelligenta energier i vår skapelse, så låt dem göra det. Och lita på att även om det blir bra imorgon eller nästa vecka eller nästa månad, så finns här en möjlighet som bara ligger liksom och väntar och gror på att den ska kunna blomma ut när omständigheterna är rätt. Och det innebär kanske att det som var öken i 2 månader, det visar sig att det blir världens chans i april. Så alltså, wow, tänk om jag inte hade hoppat på detta. Tänk om jag inte gå tillbaka till mitt gamla jobb och harvat på här i några månader. Då hade jag inte träffat den här människan, eller så hade inte den här inbjudan kommit till företaget, så hade jag åkt på den konferensen eller vad det nu kan handla om. Eller att man bara hör talas om någonting. Det behöver inte ens vara någonting riktat mot det. Man bara hör talas om någonting i förbigående, men milde tid, det där är ju som klippt och skuret för mig. Och så agerar man på det. Och det är den slutliga pusselbiten, att man själv måste agera. Att lyssna till sin vägledning, att få hjälp av universum, av synkroniciteter och attraktionslag och guider och allt det här. Det betyder inte att man kan sitta med armarna i kors och tycka att jaha, men servera det då. Kliv in genom dörren och kom bort till soffan och sätt det framför mig. Så fungerar det inte heller. Utan allting som vi vill ha, som vi efterfrågar, den framtid vi vill skapa, initieras av vårt eget initiativ, vårt eget agerande. Att vill jag skapa en... fick jag ett exempel till mig. Tittar man historiskt sett på människor som har varit framgångsrika, så är det väldigt, väldigt vanligt att de säger att de första åren så jobbade de dygnet runt. Eller att de verkligen slet. Att de gjorde jobbet många gånger om. Att det fanns en genuin, fysisk, väldigt 3D, handgriplig ansträngning. Och sen det handlade om studier eller hårt arbete eller kontaktskapande, nätverkande eller vad det nu är för någonting. Men att det var en ansträngning som ofta var kanske väldigt obekväm till en början. Men man gjorde det ändå för man kände drivet att detta är vad jag vill göra, så jag gör vad som krävs. Och många människor då tillskriver den ansträngning, alltså det hårda arbetet, tillskriver sin framgång till det hårda arbetet. Och där ligger sanning i det, även ur det perspektivet, att det var för att jag jobbade hårt som jag blev framgångsrik. Men det är inte hela sanningen. Därför att väldigt stor del är att det incitamentet som det hårda arbetet och det
vad säger man, dedikation på svenska, dedication, alltså det är hängivelsen till projektet, till det man försöker skapa, att den energin, när man sänder ut den, när man faktiskt gör jobbet, när man agerar på sin önskan, sin dröm, sin intention, inte bara sitter och väntar utan agerar, man ger det fysisk kraft, man sätter energierna i rörelse genom att agera, när man gör det är då universum matchar. Så länge man sitter och väntar på att universum ska leverera, så har universum ingenting att matcha. Och då blir det ingen leverans, för att leveransen kommer liksom inte till ingenting, utan den kommer till sin motpol, eller sin motpol är kanske fel ord, men sin motsvarighet. Så vi behöver bjuda till och vi behöver visa vår intention och vi behöver visa vår vilja med handling och agerande. Och dels då är att genom att inte stänga dörrar och fönster och veva upp vindbryggan. Men också att när möjligheten erbjuds, när man till exempel råkar höra en diskussion om någonting som är superintressant för en själv, även om inte det sägs direkt till en. Agera på det. Lägg namnet på minne och slå en signal. Eller lägg namnet på minne och gör ett antal internetsökningar och ta reda på mer fakta och säga, ja men det här är något för mig, jag kan göra samma sak eller något liknande eller något, ja, vad det nu är för något. Så den handlingen, och den kan vara så om man känner sig, om man befinner sig i ett känsloläge där man utgår liksom från hopplöshet och missmod och det kommer aldrig att ordna sig, så är man inte benägen att agera. Och därför blir det gärna också en ond cirkel där man liksom inte kommer någonstans. För att man känner inte att man har kraften eller motivationen eller självförtroendet. Eller värdet. Att man har ingenting att erbjuda för man är inte värd någonting för man känner sig helt misslyckad. Och då får man börja i den änden att med hela mitt videoarkiv till exempel. Börja bygga upp sin självkänsla igen, öka sitt självvärde och inse att det är den föreställningen jag har om mig själv, den är just bara det, en föreställning. Jag är Gud. Jag är suverän. Jag är fri. Oavsett vilket tillstånd min fysiska form befinner sig för närvarande, så är det inte jaget. Jaget är själen inuti och jag är en aspekt av Gud. Jag är suverän och fri. Och jag har all kraft, all skaparkraft, all tankekraft, nej, ja det har jag också, men inspiration egentligen, kreativitet, förmåga har jag i mig. Jag känner inte det just nu för att jag har snurrat in mig i negativa tankar så långt att jag knappt minns vem jag är längre. Men om jag snurrar tillbaka ut där igen och påminner mig om vem och vad jag egentligen är. Och att jag har tillgång till precis samma kraft och inspiration och kreativitet och kunskap, vetskap som alla andra människor på jorden. Så är det fullt möjligt att bygga upp sig själv tillräckligt mycket igen för att våga agera, för att känna att jag har någonting att erbjuda, jag har någonting att ta av, jag har kapacitet till detta. Alldeles oavsett om man fortfarande har oläkta sår eller inte. För den korgen med oläkta sår, vi jobbar oss ner mot botten, men att tömma den fullständigt. Jag är inte ens övertygad om att det krävs, eller sagt, jag tror, min övertygelse är att den inte behöver vara tom för att stiga upp till 5D. Utan vi behöver bara nå en nivå där vi liksom kan göra override på det som är kvar. Det är så som jag ser det. Så att det, att man har oläkta sår, gör man klokt att inte betrakta som ett hinder. Utan som någonting som man kan jobba med parallellt. Det är lite grann som det här att jag kan
Att man aldrig kan bjuda hem någon om inte huset är perfekt välstädat i alla vrår. Så innebär det i praktiken att man aldrig bjuder hem någon. Det är lite grann samma sak med de oläkta såren. Att man måste tillåta att det är lite skräp helt enkelt. För att annars får man aldrig gjort någonting annat. Så, för att sammanfatta Karins situation här. Så är det på inga sätt överhuvudtaget ett misslyckande att gå till, dels att vara i den situation som Karin är. Det är inte alls ett misslyckande, utan det är ett resultat av ett väldigt, väldigt skruvat samhälle under lång tid. Att människor överhuvudtaget kommer så långt ut på plankan att man upplever den situationen att det är nästan kört och hopplöst. Det är ett sånt samhälle vi har levt i och fortfarande lever i. Och det är inte ett misslyckande, utan det är den upplevelse vi har. Men det är inte heller ett misslyckande att gå tillbaka till någonting. Och egentligen så borde jag inte ens beskriva det som att gå tillbaka. Därför det är det inte. Vi kan aldrig gå tillbaka till saker, eftersom allting, både vi själva och allting omkring oss, hela tiden utvecklas. Så det finns i den bemärkelsen ingenting tillbaka. Jobbet nu kommer inte, om nu Karin går tillbaka till, eller väljer att gå till den arbetsplats hon tidigare har jobbat på, så går hon ändå inte tillbaka till exakt samma förutsättningar, för det har passerat tid och hon har utvecklats. Så man är alltid i en annan situation med i alla fall lite grann ändrade förutsättningar. Och det är aldrig heller ett misslyckande. Ger det en någonting positivt i nuläget, så är det ett bra val. Och i det här fallet så innebär det att Karin får mat på bordet och kan behålla hunden. Då tycker jag att det låter som ett alldeles lysande bra val. Och det är inte heller så att det då innebär att hon stänger för nya möjligheter. Utan betrakta istället det gamla jobbet som en ny möjlighet. En möjlighet i ny kostym. Och det kanske inte är det som är den slutliga möjligheten. Sannolikt inte. Utan där är flera nivåer till. Men att det är första steget mot de nya möjligheterna. Det finns inga återvändsgränder i det här livet, får jag precis berättat för mig. Det finns inga återvändsgränder i det här livet. Vi intalar oss ofta att det finns det och att vi hamnar i återvändsgränder. Att vi inte har någon väg ut, att det är antingen pest eller kolera. Men det finns alltid, dels så finns det alltid en utväg när man tror att man är i en återvändsgränd. Och dels så finns det alltid ett tredje alternativ när man väljer mellan två dåliga saker. Där finns alltid ett, jag ska inte säga ett mittenalternativ, för det är inte alls säkert att det ligger mitt emellan dem. Men en form av superpositionering av de här två, så finns det alltid ett tredje alternativ som uppenbarar sig när man söker efter det. Så livet och världen är fullt av möjligheter som vi har tränat oss bort från att se. Därför att vi har en tendens att bestämma hur det ska se ut. Och vad vi kan förvänta oss dem och från vem vi kan förvänta oss dem. Och att de ska vara så supertydliga från första början så vi fattar direkt att det är det. Inte alls säkert, det är snarare så att det ofta många gånger är väldigt otydligt. Tittar jag tillbaka på mitt liv så är det inte, i de flesta fall så har jag inte förstått förrän i efterhand varför jag skulle göra vissa grejer. Och medan det skedde i dåtid så är det många grejer som jag tänkte då att, ja men vad ska jag göra, vad ska jag ha detta till? Vad ska det här vara bra för? Jag gjorde det ändå och kanske tyckte det var kul att göra det, men jag hade ingen aning vad jag skulle ha det till. 10 år senare när jag tittar tillbaka så säger jag, men det var ju väldigt smart att jag gjorde det, att jag fick den upplevelsen och den erfarenheten och de kontakterna. Och då har det hunnit gå flera steg efter det, innan jag fattade vitsen med det som jag gjorde då. Så funkar livet allt som oftast. Vi tror vi förstår i stunden vad vi ska ha saker till, och sen så visar det sig att ja, det vi fattade, det var ju det lilla.
det stora, det förstod vi inte förrän 15 år senare, och då var det jättebra. Det behöver inte dröja 15 år, det kan dröja 15 månader eller 15 dagar. Men tidsperspektivet är inte det viktiga, utan bara att tillåta sig att ledas i en riktning som kan verka helt koko. Man känner att man dras dit, man tycker att det verkar helt vansinnigt, vad ska jag där göra? Men ändå tillåta sig att ledas vidare. Och inte bara hänga upp sig på att första bilden man ser verkar helt meningslöst. För att tredje eller fjärde bilden kanske är bingo. Och om man då har valt bort det bara baserat på första bilden, så sitter guiderna och säger, jaha. Nej, hon struntar i det, för hon gillar inte första bilden. Nej, då vi får försöka igen. Ja, på det igen. Så ha lite mer is i magen och lite mer uthållighet och se allting som möjligheter. Precis allting som möjligheter, och våga agera på det. Och även där, skulle det bli fel, så är det egentligen inte fel, för det är en erfarenhet och det finns alltid en ny väg. Det finns inga återvändsgränder, det finns alltid en ny väg. Så det, prova sig fram är det allra bästa. Bara gör någonting. Ta de möjligheter som finns och tillåt dem att utvecklas så som de kan utvecklas när vi ger dem fritt spelrum. Så, jag hoppas att Karin känner sig lite upplyft och inspirerad av detta. Och jag hoppas att det var till nytta och glädje för många fler. Jag önskar er en fortsatt trevlig tisdag. Och så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej.